Hej allihop och välkomna till Zenodes videoreportage där vi idag kommer att prata om marknadsposition, uppdragsmix och hur det är att klättra i värdekedjan från leverantör till partner. Med mig i studion så har jag ingen mindre än Bosse Ringdahl som varit vd och konsultchef på HiQ, vd för Tengbom Arkitekter och senast regionchef på Atea. Varmt välkommen Bosse. Tack. Om vi börjar med det här med uppdragsmix inom konsultbolag. Vad är det och varför är det viktigt? Ja, uppdragsmixen är ju den som sätter karaktären på bolaget. Och över tid så kommer det också bestämma bolagets position. Alltså hur det uppfattas av kunder, konkurrenter och medarbetare. Så att jag tror man ska ägna det en djup tanke. Alltså vad är det för tjänster vi levererar, vilka uppdrag levererar vi och till vilken kvalitet och volym. För det kommer att ha en väldigt stor inverkan på bolagets varumärke. Mm. Och det påverkar då marknadspositionen som du säger. Och jag sa inledningsvis att vi ska prata lite om värdekedjan också. Det känns som ett modord då. Många vill klättra i värdekedjan och jag tror att man vill tjäna mer pengar. Men om vi börjar med att distingera mellan leverantör och partner och den här möjligheten. Vad har du för kommentar till det? En leverantör har ju en utpräglad transaktionell relation till sin kund. Man har någonting, en tjänst, en kunskap som man levererar till kunden och tar betalt för det. Och den andra, att uppträda mera som en partner handlar ju om att tillsammans med kunden skapa ett värde i kundens affär. Om vi antar att det är det som är definitionen så är det en diametral skillnad där. Och när man har ambitionen att röra sig uppåt i värdekedjan så kommer man ganska snart bli tvungen att bestämma sig för jag kan röra mig uppåt i värdekedjan och fortfarande vara en leverantör, men vill jag bli en partner så börjar jag nog kanske byta mitt transaktionella affärsmodell eller åtminstone mixa den tillsammans med en samskapande affärsmodell. Det tror jag är avgörande för att lyckas där. Är det ens självklart att vilja bli partner? Nej, alltså jag tror att man ska ägna det en tanke. Är det här bra för vår organisation? Och tjänar vi mera pengar eller trivs våra anställda bättre och så vidare då. Och de klassiska liksom 3 bevekelsegrunderna för att vilja klättra uppåt i värdekedjan, det handlar ju ofta om att leverera mera verksamhetsnära tjänster, ofta i mera betalda. Affären är ofta lönsam i sig. Nummer 2 så kan det ha en positiv och breddande påverkan på varumärket, vilket kan vara önskvärt. Och kanske det viktigaste för många är att skydda sin basaffär. Man kanske har stora volymer som leverantör och man vill inte vara den som på kort varsel först åker ut när konjunkturen vänder, utan man vill ha en tryggare position hos sina största kunder. Så 3 viktiga anledningar för att ändå söka sig mot partnerskapsrelationer med kunder. Precis. Och jag tror att man kan dra, alltså att klättra i värdekedjan behöver inte innebära att man byter sin transaktionella roll till en mera samskapande, men man kan göra både det ena eller och det andra då, men man ska veta vad man gör, tror jag. Just det här med samskapande kanske man tål att förtydliga lite. Jag tror ju att som transaktionell leverantör då levererar du någonting som är färdigpaketerat. Kunden upphandlar det och du levererar det till hög kvalitet och alla är glada och nöjda. Samskapande handlar ju om någonting helt annat. Det är lite så här modeord, co-creation, det låter jävligt fint. Ja, men det handlar faktiskt om att ta sina egna specialistkunskaper, erfarenheter, sätta sig ner tillsammans med kunden som har självklart bäst kunskaper om sin egen verksamhet, bättre än vad vi som leverantörer har. Sätter sig ner vid i princip ett tomt bord, har inställningen att vi vet inte vad vi vill åstadkomma, men vi har ambitionen att se om våra respektive domäner kan dra nytta av varandra. Man börjar att kunskapa, alltså berätta för varandra om
om sina kunskaper, om sina verksamheter, om omvärlden, sin egen uppfattning om omvärlden. Och så småningom så kommer man att få insikter av större eller mindre betydelse då. Och det här kan man göra i många varv, man kan göra det i många sekvenser. Men principen är det att man går från att vi vet inte, vi kunskapar, vi får insikter och vi kan skapa värde framförallt i kundens organisation men också i konsultbolagets organisation såklart.